Ja, jag sa det inledningsvis. Efter 8 veckor på vägarna så gör nu Mitt Kök Sverige-resan med Jens Dolk och Tommy Myllymäki sitt sista stopp. Idag har de med sig Henrik Jonsson upp i Luleå hela morgonen. Ja, är det lite vemodig känsla där uppe nu, Henrik, när gänget packar och stänger och kör tillbaka? Ja, lite vemodigt kommer det nog att bli, men än så länge så är vi mest glada att vi har varandra och att vi slipper regnet för första gången. Det är en väldigt skyldig blå himmel som vi har bakom oss, och så får vi vara på en isbrytare idag. Frej från 1975, över 100 meter lång, tung besättning. Jens, Tommy, vilka städer har ni varit i? 8 veckor nu till ända. 8 veckor till ända, ja. Vi började i Stockholm, tog oss vidare till Gotland, därefter ner till Båstad. Och sen upp till Gränna, trakterna, Gränna, Jönköping. Och sen så hamnade vi vid Läcke, Strötland, Fiskebäcksfil, Östersund och nu sista dagen i Luleå. Är det lite vemodigt att snart får du åka hem till familjen? Ja, surrealistisk bild av verkligheten. Nej, men det känns bra. Det har varit väldigt roligt, intressant. Och jag tror att vi kommer att reflektera kanske mest i efterhand i hur kul vi har haft i sommar. Som proffskock så är man ju van vid att kontrollera sitt kök och sitt rum. Hur har det varit att resa runt och uppfinna läget på ställena? Ja, jag tycker det är det som har varit tjusningen med hela grejen. Att varje dag bara få kreera av det som dyker upp egentligen och där man hittar. Och producenterna som dyker upp. Och hela tiden har vi fått helt nya upplevelser och framförallt så har vi fått känslan av viss stolthet. Framförallt här i norr är det fantastiskt kul att känna att man är otroligt stolt över det man har runt omkring sig. Ja, och det är stolta grejer som vi har kvar att bjuda på idag. Det kommer att bli renkött, det kommer att bli alkoholfritt blåbärsvin. Och det, vi har ju varandra som sagt, vi kommer att ha det väldigt mysigt.